Ja, vi är på takterrassen på Eagle Palace Hotel här i Nakuru. Väldigt överraskande att det var så här lyxigt och fantastiskt här. Lite dyrt kanske vi tyckte att det var när vi bokade, men värt varenda shilling. Blickar ut över Kenyas fjärde största stad. Här borta ser man Nakurusjön med sin nationalpark runt om. Vackert.